Hejsan! Idag så ska jag göra en tutorial på hur man läser bakåtvolt. Så häng med! Steg nummer ett är att hoppa bakåt på ryggen. Steg nummer två är att göra en bakåtkullerbytta på trampolinen. Steg nummer tre är att hoppa bak på rygg och sen snurra runt efter man har på rygg. Steg nummer fyra är att hoppa bakåt till rygg från en höjd. Nummer fem är att hoppa bakåt till rygg och samtidigt som man hoppar så kramar man benen. Steg nummer sex, det är nu det gäller. Nu ska vi testa bakåthållten. Så fortsätt hoppa till rygg och samtidigt så drar man snabbt och kramar benen så kommer man snurra. Vi testar. Steg nummer sju är sen att göra bakåtvolten från trampolinen och ut i foampitten. Sådär, om man nu känner sig bekväm med de stegen jag visat tidigare så kan man gå på och testa bakåtvolten på en trampolin. Det ser ut så här. Tycker man att det är enkelt så kan man även få lite utmaning genom att testa att göra bakåtvolten i olika positioner. Så som politikposition eller sträckposition. Det ser ut så här. Sådär, det var allt för min tutorial. Tack för att ni har kollat. Lycka till!